Jag är nere till höger. Fast bara så filmar du, filmar du skärmen nu? Nej. Ja, jo. Det kan vara bra. Det var det jag tänkte på, så vi inte börjar spela as länge och så bara vi får vara till skärmen va. Sen bra jobbat Basse. Om det är lite riktiga namn. Ja. Snarare klant du. Ja. Så grabbar, jag älskar er. Ni är så jävla grymma. Ni är humor. Alltså jag tycker det är starkt. Quick-witted. Jag tycker också det är så jävla bra. Ja, jag tycker det är magiskt att umgås med er faktiskt. Ja. Jag med. Fredrik, ska inte du säga vad du sa igen innan? Ja. Han är dålig. Klante, sa du. Ja, jo, just det. Okay. Säg det igen. Vänta, ska vi se. Snarare klante. Eller en tår. Det var roligare förra gången. Så vackert. Vadå? Roligare förra gången. Ja. Varför bad ni om det en gång till om ni inte skulle tycka det var roligt? Okej, okay, håll käften nu. Nu ska jag göra en klick här. Så. Jävlar. Så proffsen jobbar. Ja. Hej och välkomna till Minas Let's Play. Och idag ska vi köra Road Redemption. Som är typ en modern version av Road Rash. Har du kört Road Rash? Det är typ så här, man kör motorcykelspel och man sparkar ner folk och kör tantor. Det är länge sedan. Alltså det är ju, det är från typ 95. Heter inte spelet Road Rash 95 också till och med? Ja, fast det var nog för att det var till Windows 95. Ja, precis. Bra årgång. Ja, shout out. Nu ska vi köra den med Xbox 360-kontroller. Jag har bara kört PC-tangentbord och sånt. Ja, så du menar nu att du ska undra, du undrar, ja, ja. Precis. Jag kommer suga va, men det är på grund av det här. Alltså jag har ju 3000 speltimmar, men det är på min hemmaplan va. Det är med min andra kontroll. Alltså den här kontrollen har jag inte kört mycket med, spelat i 4 timmar. 4 timmar. Basta, alltså 4 timmars experience. Ja. Kommer ihåg det när vi tittar nu. Men om vi kör ett race då till exempel, vi vet inte om man ska racea och ta en bana snabbt som möjligt. Då får man starta den banan 4 timmar efter oss. Lite mer än rättvist. Alltså jag tänker max speed. Det är ju gött att ha. Ja. Ja, så ja, det är bra att kunna komma upp max folk. Det är egentligen du som har mest timmar i det här spelet. Kommer inte bara jobba ut. Det var det för spel vi skulle spela. Oj, har de bara 2 hjul? Oj, vad konstigt. Alltså jag känner att jag kan inte relatera till någon av de här figurerna. Men vad var det så snabbt? Jag kan inte relatera till Ken Sissel. Never wears white after Labor Day. Nitro Punk always wears a helmet. Never wears. Men det är ändå ganska du. Det är ganska jag. Jag är rätt lik honom. Fast jag har ju lite sleeve. Han har ju väst. Ja, okej. Okay. Ja, men då får det helt enkelt bli Nitro Punk. Alltså ni bara väljer så här figurer utan eftertanke. Jag måste relatera till det ganska gasen. Nu kör vi. Alltså nu. Jävlar. Ni pimpar så hyfan väl. Gillar vapen. Nej, jag dog direkt. Gud, musik dock. Inte något. Så länge det var. Det är väl Nine Inch Nails som har gjort musiken till det här spelet där. 9 ton långa sniglar. Industriell rock va? Nails bara, inte sniglar. Ja, så inte sniglar. Nine Inch Nails. Ja. Det hade dock varit ett bättre namn. Ja, eller? Nej, fuck, vänta. Vad fan, jag är uppe på ett berg. Jag sysslar med mig. Vänta, vad fan, okej. Det är så pepprös. Så riktigt pang. Nej, jag körde på en bil. Fan, tråkigt. Vänta, nej det gör inte alls. Men fan, vad händer? Är jag fast? Är det du, Basse? Jag gör ingenting. Fuck you, Basse. Jag var inte så nära någon. Vänta, vad fan händer så? Smickrar inte där själv, jag ligger långt svar. Vänta, nej, jag är fast i en sån grapple hook. Ja, men det... Eller? Ja, men släpp dem. Det är säkert din egen. Jaha. Så det var du själv som satte dig i. Ja, alltså jag är så jävla efterlevd. Ja, det kan man inte. Jag är säkert jag själv, jag fattar inte att jag hade en. Jag tror någon har satt mig i den. Gud, man låter som en så här 50-årig som spelar spel. Så alltså, det kvittar vad vi spelar så kommer Basse vid. Ja då, titta. I go wreck your friends. Jag ska se alltså, vad jag gör. Jag måste byta vapen, nu blandar jag alla grapple-hooken. Gillar inte den. ställa bara till för mig. Jag vet inte. Vänta, vad är detta? Va? Vägen, va? Vad heter du vägen? Va? Kom ska bara vi se om man kan köra... Alltså kampanjen. Ska man, det är roligt för man får typ XP och grejer, så nya vapen. Ja, nu ska man bara köra så. Bygga klubb. Grabbar, kan vi inte samarbeta istället? Kan vi inte vara vänner? Jag tycker om när man är vänner och glada istället. Och så är det dumma. Det tycker jag är dum. Shift you.
Grabbar, kan ni vara tysta? Försöka koncentrera mig på det. Det är en bra ledsplay. Jag bara, kan ni vara tysta? Du knäpp tysta bara. Efter att jag laddar på nästa runda. Ja. Nej, inte igen! Ah. Jag gillar att polisarna åker upp på såna här typ feta ramper och grejer också. Ja. Men, så de vill också vara coola. De vill också ha såhär insane stunt bonus. Det är fan overkligt, tycker jag. Ja, polisar är coola. Jag tyckte om det poliser, de är ju inte coola alls. Jag tyckte om det här spelet förutom att det inte var som i verkligheten. Det är det enda jag gillar med det här spelet. Och ingen alltså, jag har inte fått någon boost på skiten. Ja, men så blockar de den också. Men har du energidrycken boost nu, eller vad är det du pratar om? Det är precis det, vi är ju sponsrade. Fan, jag har inte druckit boost på flera veckor nu. Jag har druckit boost trademark på skitläget. Ja. När vi sponsrar, då måste ni ju nämna det lite då. Ja, kom ihåg det nu, grabbar. Precis. Och sen efter detta, alltså jag längtar efter att borsta mina tänder med Pepsodent Whitening now. Ja. Det är mörk. Vet du inte om det först, Mac, att vi nästan blev sponsrade av Beyblade? Beyblade? Ja, det blev inte av. Nej, det blev inte av. Det blev inte av. Nästan. Vi blev nästan sponsrade av Beyblade. Hur lyckades ni göra av med dem? Alltså, United Screens skickade typ bara, vi har en deal, svarar jag idag så kanske du får det. Typ själv är det. Nej, nej, vi svarade på det, men det gick till någon annan. Man gör väl grej på sikt. Precis, fan. Så du tänkte att du bara spela spel. Fuck då. Ja. Måste vi byta klockan? Kom igen, killa! Slå klockan! Åh, oh, nej! Fels, bro. Vadå? Lägg av. Ska det sluta då? Ja, yeah. Vad ska jag sluta med? Sluta vara bäst på det här spelet, det var med. Ja, nu. Jag är med. Vem vann? Jag tror... vänta, fick vi 4000 totalt? Vem är ska jag? Ska vi dela på pengarna? Vad fan, jag vill ha alla pengarna själv. Jag fattar inte vad som händer. Ja, ah, okej, okay, vi kan köpa de här grejerna. Okej, okay. Tror vi. Vänta nu, oh, nu ska man tydligen köra direkt här. Nu kokar jag kaffe, eller drack heter det. Inte kokar. Jag blir alltså en timme av det här spelet. Kanske riktigt. Vad fan är det? Det var jag, Felix. Var det det? Ja, ärligt med dig. Vi tar det utanför sen. Byte klock. Before the 666 takes you down. Ja, den är man ju jävla rädd för. Nej, du är också. Då är jag bara här. Ja. Det, är svårt att, det blir fan. Svårt att byta klockan som vi har. Ja, men va? Det är så jävla äg. Bara se. Ja, just det. Nej, skit. Det är en sån här skitjobb. Ja, men... Ja, är det sånt? Ja, ja, men då så. Då är det inget konstigt. Vi har ingenting att skämmas över, Johan. Det har vi. Jag dött en gång, du är typ 4. Tre. Det är bara att dra med mig, Johan. Vi har inget att skämmas över. Vad är det som är dålig? Nej. Nej, skit med. Vad fan backar den bilen för? Det är för att det är sån här hallucinogenic... Det är helt galet sett. Jaha. För att man hallucinerar av bilar som finns på riktigt som man kör på. Yes. Jag frågar sig inte. Hon är så jobbig ifrågasättare. Okej. Okay. Tunt. Vet du vad mer som ifrågasätter grejer? Det var inte det jag tänkte säga. Jag tänkte säga smarta människor som Einstein. Ja. Nej. You defeated street pharmacist. Det är fan mitt framtida yrke. Som street pharmacist. Men hur använder man nitro? Dubbelklicka med framtida... Gaskan. Jaha, det var första gången jag använde den. Det sa vi ju innan. Ja, men yes, jag kör samtidigt, va? Pratar du med mig när jag kör? Alltså, de kör så dåligt här. Ingen respekterar högerregeln. Nej! Dö då, era jävla fogar. Jag ska bara hugga er så ni dör. Till exempel. Ja, dör det. Nej, det är nästan som mitt favoritspel blivit jag. Det tycker jag är kul. Target escaped! Ja. Jag var nära. Jag tror du förlorade rätt rejält här. Alla tappar. Jag tror fan, gör de inte jag dödar 3 stycken? Jag dödar en som jag. Okej, jag dödar 2. Tror inte det. Nej, fan sämst. Jag är bäst, det vill jag inte säga. Lite biff, Jörgen, ska jag ha nu då? Ja, då. Kan jag köra en liten humble brag här för mig? Jag gjorde ingenting. Wow. Det är så humble brags fungerar, va? Nej, den där var det passa. Ja. Jävla svimpa är du. Trämpet var så jävla dålig som du. Nej, jag fan akta dig. Det där är en väg. Är det rätt väg överhuvudtaget? Var det fuskväg? Nej, ligger, kan man ligga 17 plats överhuvudtaget? Jag tror det är typ sist. Ja. Ligger du där så kan man väl det. Ja, jag tänkte mer att är det efter sista platsen? Jag har ingen, det var så dåligt. Jag har ingen erfarenhet där, för jag ligger etta. Oj, oj, oj. Jag tror jag precis åkte ut.
Helt och hållet? Ja, det gjorde jag. Jaja, det var det spelet. Men jag ligger på sig. Vad skulle det komma? Tre nästa runda, eller? Felix, nästa runda. Jag tror inte det finns någon nästa runda för mig alltså. Jo, nästa gång vi kör. Får man vänka Felix? Här undrar man, det var kul att spela med alltså. Skönt att han inte är med den. Är Felix ute? Han kan inte handla något. Jo, det tror jag. Jag tror han kan köpa helt kanske. Jag kan inte ha, vi har några pengar. Felix, du är med igen. Jag är med igen, vad bra. Vi köpte liv åt dig. Ja, han gjorde det. Fan grabbar, det hade ni inte behövt. Fan, varm och hjärtat grabbar. Alltså du har för dina pengar. Jaha, okej. Kommer åt här och tror du. Nej, nu är jag igen. Nej, jag ska döda. Nu är vi där, Mike. Ska döda dig. Eller vem är player 3? Det kan inte du. Det är jag. Jaha, men det, alltså. Det var inte så långt efter. Eller det var, kanske jag också var. Vi är båda. Fan, tror jag var duktig på det här. Nej, det är det inte. Helt snäll. Nej, nu missar jag rampen. Ja, inte jag. Ja. Nej, du dog inte. Det är skiten där uppe. Han är där. Target kill. Ja. Okej, vi klarar det. Bra. Ja, det är bra. Bra teamwork, grabbar. Fan, det gjorde jag bra. Ja. Köpa så, det vet du. B40, ja. Köpa så. Lite nitro. Blir lite sugen på B40. Ja, det är en nackdel med det här spelet. Nej, no, jag är så jävla sugen på en bra griptång när man spelar. Man blir sugen på sina pengapåsar. Man blir sugen på nitro, eller hur? Man blir sugen på svärd, eller hur? Sugen på lås, eller hur? Jag vill ha 75% nitro recovery just nu. I detta nu. Jag blir sugen på svärd. Okej, skit är klokt nu alltså. Yes. Är det sån här? Nej, man kan inte bana. Jävlar, jag vet inte hur det funkar. Det kommer inte ihåg. LB, vad fan är LB för någonting? Det är left B. Ja, vänta, jag dog igen nu. Ni blir helt håll. Kul spel där, grabbar. Vi som köpte liv åt dig. Men det här är bara en bit i klock, så det är rätt lätt. Så det är bara att överleva. Det är rätt lätt. Bara överleva. Det finns ju sådana här där man ska skjuta folk och sånt med. Jo. Ja, så jag kände också att det här var lite för lätt alltså. Ja, precis. Men överleva känns som ett svårt mål ändå. Känner du det? Jag håller med. Ja, det är så många gånger. När är livet slut? Och sådana här existerande. När är livet slut igen? Se, folk säger att spel inte är konst. Ja, precis. Det är väl det Confucius spel aldrig var. Han bara jobbar hårt och mot någon. Så ser jag bara imitationen. Jag har aldrig hört en bättre Confucius. Jag känner Confucius. Ser jag bra alltså. Vad gör du? Du har säkert så. Man kan inte bygga den kinesiska staten på att inte jobba hårt. Ja, men för i helvete, jag ligger ju så jävla sist. 22 sekunder. Men alltså, när tar livet slut, som sagt. Jag känner att jag dött så många gånger nu. Så. Nu var det slut. Nej, det är lite kvar. Nej! Klara, men nej. Okej, klara. Jag har tio år. Riktigt bra teamwork. Ja, okej. Jag fick kämpa för att hålla mig vid liv. Men det var snyggt tillsammans. Sju liv kvar. Det blev en bankfjörkis under helvete. Jag har med steak, alltså. The Sigma Race is on the way. Det är Arbor Trax som gör på det. Så det won't be afraid to roll right over you. Fan, varför tog de inte dig som sån här announcer? Sluta döda mig, det är så jävla taskigt. Vad fan är det? Jo, kritiker lite. Jag tror jag dog nästan direkt där. Du, Felix, du hade oss båda samtidigt. Det gjorde han inte. Så det gör när man muckar med fel personer. Shift! Jo, nu kör nästan av vägen. Nu kommer jag dö. Sådär, för fan. Nästa gång jag kommer dö. Och typ inte kunna vara med. Ett tips då är att inte kaka. Ja. Tack för tipset. Prova det nästa gång. Jag får inte försöka. Jag har kört här i 22 timmar. Jag vet vad jag pratar om. Men det är fyra dock. Om jag gasar redigt så jag kanske kan passa på döda håll. Jag har fortfarande inte raketbränsle. Va? Det har du också visst liv, men tänk inte på det. Nej, så det har jag. Men det, ja, det är bara när man håller på att dö. Och ja. Vill kunna ta sig upp. Du ska dö ju. Ja. Kör vi! Du kan ju inget gå fel. Jag är nästan död redan innan vi börjar. Sparken alltså. Okay. För helvete. Så jag blir så jävla... Jag blir så jävla gramsad. Fan kul spel. Nej, men vad helvete. Som sagt, C4 är det bästa vapen. Vems idé var det att vi skulle spela det här jävla spelet? Tror det var min. Ja, okej. Okay. Bra idé, Basse. Ja, jag tycker det var jättebra. Är det bara du och jag? Nej, okej. Okay, Johan.
Men varför sluta springa? Ja, men det är ändå fuck off, ni jävla... Jag vet fan om jag lever längre. Nej, det gör jag nu inte. Men ledde du för mig? Nej, jag lever, så jag. Ja, lever. Nej, jag är död. Jag gör en Felix. Så det har blivit att göra en Felix och dö? Okej. Okay. Ja, men jag är ändå nöjd. Det var på håret att jag kunde kvalificera mig till det här. Så att, eller en placering, ingen. Så brukar det låta, du vet, så jag sa ju, där svenskar är med i VM och sånt, så var nöjda att vara där. Bättre att förlora än att vinna. Ja, så låter det ju, de jävla... Till exempel, det är så jävla... Typ Stefan Holmsson. Ja, och jag är glad jag kom 23. Jag är glad jag fick hoppa bara. Ja, jag älskar att hoppa. Jag var på en grej, det är att hoppa. Ja, vet ni vad, nästa VM, då kan vi hoppas. Att det blir en bättre placering. Det är ju då. Fast ja, om man ska vara helt ärlig så är Stefan Holm ändå rätt king. Han är ju rätt ball ändå alltså. Han är bra på, så här, på spåret i grejer. Ja, han är inte så bra på att hoppa längre. Det är det som är det viktigaste. Jag har mycket respekt för folk som kan grejer om tåg. Alla frågorna är på spåret, handlar om tåg. Jag har inte kvar på spåret. Oh, nej. Nej, vänta, what? Okej, okay, visst, ja, men det här kör vi på. Det blir jättebra. Där trodde man att Basse var sämst och så var han nästan bara. Yeah. Kom igen, lite nitro nu Basse, kommer du trea. Hoppa lite till. Gå igen då! Missa bollen. Basse bland dem. Får jag en dollar ifrån honom med beef jerky? Skit på det. Det är ett mål i det här spelet. Kom ihåg att ni ska döda folk. Ska vi döda folk? Nej, det ska man... För fuck's sake! Alltså, för fan! Går det bra? Är du ute igen? Jag är fucking ute igen! Var du Shovel Knight? Nej. Vem är Shovel Knight? Jag var Shovel Knight. Basse. Jag tror det var det jag sprack undan bara. Du dödade. Ja, efter det där så kan du få leva. Alltså, nej! Så, alltså, för fan! Alltså, jag brukar vara dålig på spel, men det här är ju... Det här är en ny nivå. Okej, okay, Basse, nu dör vi inte varandra för... Nej, okej. Okay. Det där är jag, så du ska... Jag ska inte sätta någon C4 på dig. Basse, om du... Jag lovar, ingen C4. Helt hundra, ingen C4. Vi har tre kvar. Ja. Som vi måste döda. Måste man döda? Ja, annars så förlorar vi. Okay. Jag har dödat en. Jag måste på, va? Så nu måste ni jobba tillsammans liksom? Ja, jag tror det är det man ska göra igen. Va? Vad är det för jävla skit? Så jag kommer dö om jag blir slagen en gång till. Välkommen till min värld. Så lever Felix varje dag. Ja, precis. Ja, så är det på riktigt. Skulle jag bli slagen en gång skulle jag dö. Det är liksom... Det är verkligheten. Det är ljudet. Var man än skulle slå mig så skulle man liksom träffa en bärande vägg typ. Så det liksom... Så det... Fan, jag får ingen feeling nu när det är musik. Jag är mycket sämre därför. Jag tror vi förlorade rätt. Jag dödade en.